Vad önskar du för musik? När jag var ung. Ja, och du brukade lyssna. Demis Rossos. Jag tycker om Helen Sjöholm. Gabrielas Sång. Jag har varit i Sverige 2 år. Första gången där jag var nervös lite för att jag visste inte riktigt hur ska jag prata med folk och sånt, men vi gick på kurs så jag var jätteglad att hjälpa dem. Du måste gå på menu. På meny? Ja. Och du fick brev från Telia. NA. Brukar du inte öppna meddelande? Till exempel hur man använder mobilen, hur ska man skicka sms eller ta bilder, hur man lyssnar på musik, läser tidningar och sånt. Så det var lätta frågor som jag kan, men de kan inte, så det var lätt för mig att förklara. Du fick sms. Vi försöker liksom säga att ni ska inte tänka att det är för sent att lära sig. Liksom. Vi blir liksom, ni är inte så gamla, brukar vi säga. Vi började prata med dem om andra saker. Och när vi började prata om andra saker kopplade vi med internet. Att man kan lyssna musik på internet, man kan se gamla bilder på nätet. Och de gillade idén, så vi började bli kompisar varje dag. Att man hälsar på varandra, man letar efter varandra, vi ser var de är. Och vissa brukade vänta på oss vid dörren innan vi gick dit. Jaha. Har ni hört att kungen var i Ånaboda? Det var igår tror jag, eller förrgår. IT-guide handlar om att de här nysvenska ungdomarna lär seniorer internet och datorer och mobiltelefoner och surfplatta. Och då är vi på olika träffpunkter dit seniorer då kan komma. Första 5-6 gånger var det liksom så här, jäklar vad händer om hon frågar så här och inte förstår liksom. Man blev verkligen nervös och man tänkte och man skakade så här när man gick dit. Ja, i början var att jag kunde inte språket så flytande, men nu jobbar jag 2 år här i Sverige så det blir lättare för mig. Såklart, det har ju varit stort skillnad för att man flyttar till ett nytt land och då blir det helt annorlunda och då måste man lära sig nytt språk, allt liksom samhället. Så det blev lättare för mig när jag fick träffa de här IT-guide-grupperna och sådär och fick vara med i det här. Och sen jag var nervös på grund av mitt språk men de sa att du behöver inte oroa dig för att du kommer att lära dig med oss, med seniorer. Och sen jag blev lugn och sen allting gick bra. Ja, jag har jättekul med dem. Då vill jag att vi tittar på Facebook. Men då gör vi det. Ja. Om du bara trycker här på internet. Om det blir fel här, för det här står det så här att... Du kan alltid ändra. Här står det att jag jobbar på Örebro universitet och det har jag faktiskt inte gjort. Nej. Men då, om du trycker på den här pennan. Jag lärde mig både språket, jag lärde mig hur man vågar prata. Det var ju det viktigaste. Så först var det sommarjobb och sen så var det Teamsjobb. Och så står det Uppsala universitet, ser du det? Har du inte jobbat där? Jag har inte jobbat där heller. Tack för idag. Jag skulle gå ner och titta på hela min post här och då gick jag in här och så tryckte jag på arkivera. Sen var det brevet, den hanteringen borta för jag hittar inte arkivera någonstans. Vet du var det finns? Var hittar jag det? Ja, här kan man liksom hitta om man tappar någon med eller sånt. Ja, det är flott. Jättebra. Yes. IT-guide betyder inte att vi sitter bara och pratar bara om teknologin. Vad är det här? Hur funkar en mobil? Hur funkar en surfplatta? Men det är mer att man sitter och pratar med varandra om kulturer, om samhälle, hur olika koder, svenska koder som finns i samhället och hur det fungerar. Så det är ett unik känsla man har när man sitter och pratar med en senior. Det är en vinna-vinna situation. Jag menar, det är ett integrationsprojekt. Det är ett projekt för att öka den digitala delaktigheten för de grupper som är i utanförskap digitalt och också för oss att genomföra vårt uppdrag. Så det här finns bara vinnare i det här. Han har skött sig väldigt bra. Lugnt och sansat. Väldigt bra. Jag känner att det här ger mer smak och jag kommer mycket gärna tillbaka. Bortsett från det vi lär oss när det gäller datatekniken så tycker jag kombinationen är helt suverän. Man kommer i kontakt med varandra. Så tack så hemskt mycket, Tarik. Varsågod. Jättebra. Varsågod. Tack.
effekterna som det här projektet får är ju att ungdomarna utvecklas ju liksom väldigt snabbt. Dels då så får de ju språket och de kommer också in i ett sammanhang. De liksom blir delaktiga i samhället. De känner att jag bor i Sverige, jag känner svenskar, jag har ett arbete, jag utvecklas hela tiden. Jag får komma med idéer, jag ingår i en gemenskap. Och det där liksom gör ju att man växer liksom väldigt snabbt och blir också en förebild då också för andra ungdomar. För många går ju liksom och tänker sig, men hur ska jag göra för att liksom integreras i Sverige, hur gör jag så här? Det här är liksom en väldigt snabb metod helt enkelt. Okej, ska vi fixa ljudet först? Du har ingen ljud. Jag vet inte ett dugg hur det här är. Men hur har jag fått såna där konstiga bokstäver? Jag vet inte. Ja, precis. Kommer i alla fall. Vad fan funkar inte det här för liksom? Väldigt pillande. Kan du söka något annat ställe kanske? Det känns ju verkligen som att man ser en livlina. Veta att jag kan skriva upp och sen så kan jag gå varje lördag. Så kul att de kommer från andra kulturer också. Jag har bjudit hem en av tjejerna, Sonja. Vi gillade varandra. Och sen så började vi prata livet och pension och massa saker då. Hon hade sin dator utan ljud under 1 år tror jag. Han trollade. Ja. Så nu är jag faktiskt yr i huvudet. Jag går in på YouTube och lyssnar på musik. Lena Horn till exempel. Och sen alla Glenn Miller, Tommy Dorsey. Det är jättebra att du har Facebook. Jag skulle skicka den här till Åland. Den här. Tryck här så ser vi kanske om det är den här rutan du menar. Och försök att trycka på just där det står chatt. På chatt, ja. Jag tycker att IT-guiden är ett utmärkt exempel på social innovation. Därför att vi får så många effekter av det för vårt samhälle, för våra medborgare. Och framförallt för våra äldre som får chans att lära sig en IT-värld som man kanske är en bra bit ifrån. Och dels ta med de lärdomarna som man får genom den erfarenheten av IT-guiderna in i nästa steg i arbetslivet. Så att absolut är det ett kliv in i arbetsmarknaden. Så jag tror att det ger effekt samhällsekonomiskt utan tvekan. Vi jobbar ganska mycket det här med tillhörighet, att man är i en grupp där man kan lita på varandra och då kan man hjälpa varandra också väldigt mycket. Så att vi har ju grupper på Facebook, vi träffas ju ganska ofta på helger till exempel, vi jobbar ju tillsammans, man jobbar med olika projekt och sånt. Så att då kan man göra mycket av det. Framförallt var det ju fokuserat på studierna då och att han har valt en vårdutbildning där jag har en bakgrund att ha jobbat i vård. Det är klart att då utvecklas ju också det man pratar om. Jag tycker det har varit berikande, fantastiskt att få ta del av en människa som kommer till ett nytt land som har massa funderingar och där man ibland ska försöka förklara varför det är som det är. Hej! Välkommen! Tack så mycket. Meningen var ju att vi skulle vara någon sorts stöd till att få en anknytning till yrkeslivet i Sverige. Men vikten var ju att vi träffades, att vi pratade och hade trevligt. Ja. Hon är och hon har varit som en nära vän för mig. Vi har pratat om allt möjligt och frågat varandra om olika saker, om hjälp med skolan, med uppgifter, med allt annat. Kristina som har stickat de här vantrarna till Nålbundigt. med det Kurdistans flagga. Men det var jättevackert. Ja, det var kul att du tycker det.
När hon dök upp första gången då pratade hon engelska och sa att hon var intresserad av att jobba eller få praktik och så vidare. Och jag sa, ja men det är jättebra. Om du kommer tillbaka om ett år när du har lärt dig svenska så blir det mycket lättare. Kom hon tillbaka efter ett år och hade lärt sig svenska och då fick anställning hos oss. Och det är vi jätteglada för. Efter jag började här, jag sa det till Jonas, du är min mentor. Du är min mentor i arkitektur och ja, allt. Så ja, det är allting som händer med mentorprogram. Ja, jag tycker det är helt fantastiskt att man ser hur det har varit och hur det är nu. IT-guide och mentorprogrammet har varit mitt start i svenska samhället. Och idag så går jag på KTH som ni ser och jag tycker att min dröm börjar gå i uppfyllelse. Jag drömmer faktiskt om att starta eget företag. Jag tror det. Inte tror det, utan jag är säker på det. Att jag kommer göra så. Goodbye my love, goodbye. Ja, det sjöng han ju. Det var inte här. Det var i Tyskland. Då var man ung, vet du. Som tryckare, vet du. Kom den nu. Det kommer. Nu måste ni lyssna. Vad jobbade ni med för arbetslivet? Jaha, springflicka, okej. Ja. Då går man bakåt, så. Ja, just det. Har du tagit det? Ja, tack så mycket. Det är han.